aldrig sett på maken. Vadå? Men är han tupp? Ja. Aha. Vad liten han är. Eller ja, det kanske är... Aha, är det bara de två som är den rasen? Oj! Är det därför han är på henne? Nej, det är ju samma ras av dem allihopa där inne. Alla. Men gud, jag har med hönan. Är ju fan så mycket större än vad han är. Var längre så nu Bettan. Nämen. Nämen. Hej Sven. Hej. Är du fin? Nej, stencool. Är du fin Sven? Men annars för kallt igen när det blir gått bort. Nämen. Men det är ju kanske inte så ont, eller? Ja, nu när det inte ligger upp djur där. Dora, Artemis, Billy den vita. Men är det baggar också? Nej. Nej, aha, men de har pojknamn. Ja, hon heter Billy. Ja, men jag tänkte Artemis är väl en... Jaha. En av de tre musketörerna har jag för mig. Och så är det Idun och Disa, den grå. Jaha. Och alla är betäckta förutom de här två. Så det kommer små lamm i vår. Ja, jag räknar att vi kommer till Valborg. Vad söta ni var. Ja, vad ska jag vara? Oj, oj, oj. Vill du säga hej? Ja. Det här är